Det var på hösten jag såg den. En eftermiddag när jag var vid sjön Nedre Noren och tvätta. Där. Under glesa trädkronors rasslande. Och till det dova ljudet av oroliga vågors svallande över mörkblå vatten. Det var där. När jag höjde blicken ut över sjön som jag fick se den. En häst springandes uppe på vattenytan. Hela min kropp stelnade i isande skräck och jag kunde inte släppa blicken från den vackra men samtidigt så skrämmande uppenbarelsen. När hästen kom fram till Mellannore dök den plötsligt ner och försvann. Från ingenstans, med klar och tydlig stämma, hördes himmelfärdssalmen. Till härlighetens land igen. Sången ekade ljudligt ut över sjön. Hade jag varit ensam så hade jag varken trott på det jag nyss sett eller på det jag nu hörde. Men det var fler än jag där. Några skolbarn kom till platsen. De klättrade alla upp i en stor björk och satt där och åhörde sjungandet utifrån Mellannore. Även Petter Perssons kor som var i närheten höjde gemensamt sina huvuden som om också de hörde sången. Herre min Gud, vad var det vi nyss hade bevittnat? Thank you.
byn Torsberg i Grangärde, Finnmark. En ensamt belägen liten by med ett fåtal stugor och torp, glest utspridda längs bergets sluttande krön. Hösten har varit lång och slitsam för byborna, men det är nu i slutet av december och alla ser fram emot årets största högtid med några dagars vila och lugn. I gården är man i full gång att förbereda det sista inför julfirandet, men även med de sista förberedelserna inför den långa slädfärden till julottan i Grangärde kyrka på juldagen. Åksläderna dras fram med bordarna och nyensmorda selar och putsade bjällekransar tillsammans med värmande fällar och vinterkläder plockas fram. Man hugger även torvedstick och till de långa facklor, de så kallade kyrkblossen, som man sedan kommer att sätta på slädarna för att lysa upp den nattliga färden genom mörka skogar, över frostfrusna myrar och isbeklädda sjöar och tjärnar. Året är 1865 och bygden omges av en isande kyla. Men ännu har ingen snö fallit. En liten bit från Torsberg ligger Roskmora. En samling gårdar med ett fåtal hus, men trångbebodd av ett flertal familjer. Och just denna lilla stuga bor den 38-åriga pigan Sara Lisa Jansdotter, även kallad Roskmor Sara. Den vackra Sara Lisa, ensamstående trebarnsmamma, och hennes barn har aldrig haft en riktig far utan bara resultat av sporadiska möten och kortlivade romanser. Livet på gården är hårt och slitsamt, men trots det går det inte en endaste dag utan att Sara tänker på den dräng hon träffade på logdansen i Abboberg i somras. De hade dansat med varandra på logen hela kvällen och även ut ensamma i den ljusa svala midsommarnatten och ut över dimslöjda, väldoftande och färgsprakande sommarängar. Tid och rum hade upphört och det kändes som om det bara var de två i hela världen. Det var länge sedan hon träffade honom nu. Sensommaren och hösten hade varit arbetsam för de båda och veckor hade så småningom övergått i månader. Sara Lisa tittar ut genom det vidöppna fönstret och upp mot siluetten av det ensamma trädet på kullen vars yviga grenar svajar i vinden. Hon viskar sedan lågmält för sig själv. Vi är allt bra lika, du och jag. Ensamma i livets alla stormar. Runt om i den vidsträckta finskogen värmer sig kolargubbar i sina kojor. Allt medan den tjocka kolmilleröken slingrar sig mellan den uråldriga skogens grenverk och frusna stammar. Uppe över trädens svajande kronor
upp mot evig sky och upp mot fullmånens urmattade bleka yta. Skog och land bäddas nu in i ett entonat mörker. Det är kvällen innan julafton och det råder ett lugn och en frid över Finnmarkens bygd och obygd. I Norrhyttan går den 22-åriga pigan Maja Hansdotter längs landsvägen in vid sjön. Hon har varit och hämtat mjölk i Buringsberg och är nu på sin väg tillbaka endast upplyst i fullmånens sken. Vinterkvällen är alldeles tyst och stilla och det enda som hörs är hennes egna fotsteg på den stelfrusna grusvägen och den vaggande spannens gnisslande. Plötsligt bryts tystnaden och Maja stannar tvärt. Det låter utifrån sjön, från mellannoret. Hon drar hucklet bakom örat för att höra bättre. De hemska ljuden av skramlande stänger och kedjor, barnas skrik och hästars gnäggande. Män och kvinnors förtvivlade rop och hjälp isar genom varenda ven i hennes kropp. Allt blir sedan tyst lika plötsligt som det börjat. Maja står länge stelfrusen av skräck och tittar ut över den mörka isen. Var det bara hennes fantasi, där ensam i mörkret, eller var det som hon just hörde ett varsel om något som snart skulle hända? Den svala solen orkar nätt och jämnt upp över bergets skogsbeklädda krön. I julaftonsmorgonens gryning glimmar rimfrosten över Torsbergs sluttande ängsmarker. Kraftiga vindar ilar över vidsträckt vy och ännu ligger bygden fri från efterlängtad snö. Nattens slädfärd till kyrkbyn, nu över bar med frusen mark, kommer ta längre tid än vanligt. Men just nu är det ett senare bekymmer, för dagen går fort och det står inte på förrän det blir eftermiddag. Och äntligen dukas den efterlängtade julmiddagen fram. Thank you.
stor förfäran, men ängeln sa det till dem. Efter maten, när alla är mätta och belåtna, samlar man sig och lyssnar till julevangeliet som läses högt. En stillsam och gemensam avslutning på det trivsamma julaftonsfirandet. Utanför mörknar de blåtonade bergen, och fru Auroras ensamma vals sprider sin färgsprakande palett över himlakupolen. Alla går nu tidigt till sängs. Ett par timmars sömn innan man redan vid midnatt måste börja göra i ordning inför den långa slädfärden till Grangärde kyrkby. Till den stundande julottan som börjar redan klockan 5. Femtionioåriga Lisa Jansdotter och hennes make, den 48-åriga hemmansägaren Carl Larsson, somnade den kvällen hållandes varandras händer. Det var länge sedan de kunde koppla bort gårdens tunga sysslor för en stund och istället endast njuta av varandras närvaro i den fridfulla högtidens gemenskap. Carl och Lisa tittade varandra djupt i ögonen, och en evig trohet och kärlek fyller dem båda. Lille Carl August är full av förväntan. Han är nyss fyllda 4 år och om några timmar väntar hans allra första julotta. Av sin mamma Anna-Kajsa, som just nu är i Grangärde och tjänstgör, har han fått nya fina kläder i julklapp. Dessa ska han ha på sig vid kyrkobesöket, och han längtar tills han får visa sin mor hur fin han är. Den lille gossen öppnar försiktigt sina ögon och tittar på kläderna som nu ligger fint staplade på en pall vid sängkanten. Carl August somnar den kvällen med ett brett leende på läpparna. Ettåriga Stina Andersdotter, mor till Jan och Carl Jansson, är gammal och svag efter ett hårt arbetsamt liv. Bredvid henne sover den jämnåriga maken Östers Jan Persson tungt, och innan Stina somnar tänker hon att det här kan vara hennes sista besök i kyrkan och den sista gången hon får uppleva den vackra julotsmorgonen. Men en gång till ska hon i alla fall få besöka Guds hus. Stina Andersdotters barnbarn Erik Ersson ska om bara några veckor fylla 8 år. Erik sover nu tungt efter julaftonsfirandet och efter all den goda och mättande maten som han har fått av sina farföräldrar i den så kallade Östersgården. Jan Andersson, även kallad Stor-Jan, bor i Roskmora och är arbetskar. Den 48-åriga åttabarnspappan är slutkörd och trött efter julaftonsfirandet. Men ändå är det något som nu gnager igenom och som håller honom vaken och orolig. Vad vet han däremot inte. Den 44-åriga hemmansägaren Petter Jansson, även kallad Roskmor Petter, är äldre bror till pigan Sara Lisa. Petter är nyss hemkommen, trött i både kropp och själ efter att ha rivit ur en kolmila under julaftonen. Det är meningen att han inte ska följa med på julottan, men ödet kommer att vilja annorlunda.
Petter Janssons son Karl-Erik fyllde 9 år för några veckor sedan och våndas nu i orolig sömn. Han hade under dagen råkat höra att en torsbergare sett en tydlig ljuskrona hänga över mellannoret i Norrhyttan. Kronan hade hängt så bländande vackert och berättelsen hade satt Karl-Eriks livliga fantasirullning. Samtidigt hade den skrämt upp den lilla gossen ända in i märgen. Den 26-åriga Karl Jansson, kallad Östers Kalle, har många kvällar suttit i torpets mörka dunkel och med tom blick tittat på den vällästa familjebibeln och den flaska med lite konjak som han sparat. Den sista tiden har blivit sittandes timme efter timme och försjunkit sig i djupa funderingar och med orden och minnena från den kvällen oavbrutet malande i hans inre. Det är 4 år sedan nu, men han minns ändå så tydligt som om det var igår. Det var en kväll när han kom ut från stallet och skulle gå över gårdsplanen upp mot stugan. Det var då han såg en liten pojke springa före honom fram till stugdörren. Den obekanta pojken ställde sig alldeles in vid dörren och där tilltalat Kalle att han skulle läsa ett visst kapitel i Bibeln. För Kalle hade bara 4 år mer att leva. Pojken hade sedan sagt att han även ville prata med brodern Jan och Kalle hade gått in för att hämta sin bror. Men när de två sedan kom ut på trappen igen så var pojken borta. Och Kalle hade efter den kvällen aldrig sett pojken igen. Men han hade däremot läst det kapitlet i Bibeln så många gånger att han kunde både fram och baklänges. Och de 4 åren som pojken hade sagt att Kalle hade kvar att leva var de bara någon vecka till ändå. Karl hade sparat konjaken tills dess. Han vill se vad som händer och han vill dricka den där sista skvätten konjak på den första dagen på det nya året. Och om några dagar var det just det, ett nytt år. Tänk om det stämde det som pojken förutspått. Då var Kalles tid snart över. Karl behöver skingra sina tankar och funderingar, så på julaftons förmiddagen bestämmer han sig för att bege sig till kyrkbyn. En färd på blott 2 mil från Torsberg, och det är en rofylld upplevelse att färdas över de släta, snöfria, blanka isarna med skridskor. Och Kalle glömmer för en stund både tid och rum. De få ljusa timmarna under dagen passerar fort och det har redan börjat skymma när han kommer fram till Grangärde. Karl går in i den så kallade finstugan och han hänger av sig sin näveryggsäck på en krok på väggen. I den lilla slaggflisbyggnaden, belägen alldeles in vid bysjöns is, kan de långväga finnmarksborna från utbyarna värma sig.
vila sina trötta ben, byta kläder och göra sig fina inför kyrkobesök och andra ärenden. Karl letar sig fram i den rökiga stugan och fram till den sprakande öppna elden för att värma sina stelfrusna fingrar. Där, i eldens sprakande härd, ser han plötsligt ansiktet på den lilla pojken han såg den där kvällen för 4 år sedan. Den otröstliga blicken som hemsökt Kalles tankar och drömmar otaliga gånger under årens lopp. Kalle sänker sina darrande händer och inombords ekade förutbestämda ödets orubblighet. Karl tänker på sin familj där hemma. Han borde vara med dem. Den lilla tiden tydligen är kvar. Han säger adjö till finstug Lisa. Och när han tar tag i dörrhandtaget vänder han sig om och säger till henne. Efter hur jag är spådd skulle inte jag få leva någon längre. Öppnar sedan dörren och går ut. Kölden biter i hans kinder. Det har hunnit bli kväll och mörkret har sedan länge fallit. Kalle stannar in vid sjökanten och tittar länge ut över bysjöns mörka istäcke. Bakom honom vid den mörka siluetten av kyrkans torn reser sig nu fullmånen upp över himlavalvet. Roskmora är det bara Sara-Lisa som är vaken. Hon sitter ensam i skenet från ett stearinljus som står på bordet framför henne. Utanför viner vinden och den lilla stugan knakar i dess kraftiga ilningar. Hon hör sina barns tunga sovande andetag och ler till tanken att de 3 barnen denna kväll fått gå till sängs mätta och belåtna. Hennes tankar upptas även av drängen i Abboberg och hon blir alldeles varm inombords. Det var länge sedan hon kände så här och kanske hon aldrig känt det så här tidigare. Hon längtar till julottan då hon kanske får se honom igen och kanske till och med åka i samma släde som honom. Hon sluter sakta sina ögon och ett växande hopp inför vad ödet hade planerat för just henne börjar gro.
Sara ryggar tillbaka i isande skräck när stearinljuset framför henne plötsligt slocknar. Det var som om någon nipit ut lågan, och Sara-Lisa vet mycket väl att ett ljus som slocknar av sig själv båda rilla varslande om både olycka och om död. Lisa Persdotter, kallad Östers Lisa, är på besök hos sin släkt i Torsberg med sin make, där de firat julen tillsammans. Men denna kväll kan hon inte finna någon ro till sömn. Hon tänker på de ljud som även hon hörde utifrån mellannoret när hon tidigare under dagen gick förbi Norhyttan. Det var samma hemska läten som hon hört att även Maja Hans dotter hörde några dagar tidigare. Lisa lyckas i slut somna, men sömnen är orolig och drömmen skrämmer henne långt in i märg och ben. Sätter sig hastigt upp i sängen. Den kallsvettiga skräcken dryper över henne lik dödens iskalla händer. Hon bestämmer sig där och då för att inte följa med på julottan. Oh.
Den natten är det som om alla stjärnor faller ifrån himlavalvet. Det förr så färggranna och lekfulla himlaspelet övermålas och bäddas in i ett ogenomträngligt urmörker. Man ser inte ens handen framför sig. Aldrig har väl natten varit så här mörk. Och det är nu, i dessa svartaste av svarta timmar, i denna mörka ödesäck, som Torsbergsborna nu vaknar. Julafton övergår så småningom i juldag. Klockan är nu 2 på natten och sedan någon timme tillbaka råder det full aktivitet i stugorna och det packas och det donas in i det sista. De kalla frustande hästarna spänns för slädarna och fler värmande filtar och fälla plockas fram. Minusgraderna är många och kölden biter hårt i skinnet. Men alla bär om många lager klädesplagg och håller sig ändå varma. Carl Jansson går förbi flaskan med konjak och tänker en sista gång på den där okända pojkens ord. Det är ju nu tiden är ute för mig, mumlar han samtidigt som han går ut genom dörren och ut i den iskalla nattens dunkel. Och sedan bär det av. Från Torsberg åker nu 12 personer mot den efterlängtade julottan i Grangärde. En stor del av de som bor i den lilla byn, nu fördelade i de 2 välfyllda slädarna. När slädan åker förbi grindstolparna tar Jakob Persson, kallad Östers Jakob, av sig den ena vanten och låter sina bara fingrar vidröra den ena grindstolpen. Det är för tur med sig, förklarar han, och ekipaget skrattar gott. Färden går sakta i den barmarkade skogen och endast på vissa ställen finns det isfläckar och isgata. Runt om står skogen så tyst och det enda som hörs är de knarrande trädstammarnas ödesmättade sus tillsammans med kedjors rasslande och de sprakande blossen och hästarnas bankande hovar på den stelfrusna marken. Mörka skuggor och omkullvälta träd ser i den mörka natten skräcken jagande ut och som något som just kunnat stiget upp ur avgrundernas avgrund. Men alla är trots allt vid gott och bra humör och det skojas glatt under färdens gång. Samtidigt tillbaka i Torsberg ligger Peter Jansson och sover som djupast. Men hans hustru Stina Lisa väcker honom och säger att han ska skynda ifatt de andra. Petter, som ju varit och rivit ur en kolmila tidigare under dagen och därför inte ägnat en endaste tanke åt att följa med på julottan, blir arg och vresig, men han går ändå upp och gör sig i ordning.
och med skridskorna i ena handen skyndar han sig nu efter slädarna. Det är bland annat parets barn Karl-Erik samt Stina-Lisas föräldrar och systersson är med. I sitt argsinta humör säger Petter inte ens farväl till hustrun innan han försvinner ut genom dörren och in i den mörka skogen. Sara-Lisa och hennes kusin Jan Andersson, den så kallade Stor-Jan, går längs landsvägen på väg mot kyrkan från Roskmora. De har nu kommit fram till Burängsbron strax innan Norrhyttan och Sara-Lisa har under vandringen berättat om stearinljuset som slocknade framför henne kvällen innan. Jan hade försökt att vifta bort det hela, men visste samtidigt innerst inne att det mycket väl var ett illa varslande tecken. De stannar till. De hör bjällror och ser hur skogen lyser upp i skenet från kyrkbloss. Två slädar närmar sig. Det här som vintervägen från de högt belägna byarna korsar landsvägen och Sara-Lisas hjärta slår dubbla slag. De två hade hoppats på att få åka med något av de passerande ekipagen. Och tänk om det var slädarna från Abboberg som nu kommer. Och drängen. Sara-Lisa sluter sina ögon. Hon vågar inte titta. Hennes hjärta gör nästan ont av de bultande slagen så länge och så mycket hon föreställt sig just det här ögonblicket. Och där i mörkret sträcks en hand nu fram. Men det är inte slädarna från Abboberg. Det är det välbekanta Torsbergsfolket och Sara och Jan erbjuds att åka med. De tackar självklart ja och ställer sig bak på slädmedarna. Samtidigt stiger Östers Kalle och hans kusin Östers Jakob av för att åka skridskor bredvid. För nu åker man ut på sjön Nedre Norets is. Samtidigt i Grangärde försöker Karl August mamma Anna Kajsa Larsdotter att somna. Hon har länge varit vaken, ivrigt längtandes efter sin 4-åriga son som hon inte kunnat träffa på några dagar. Anna Kajsas mor och styrfar har under tiden tagit god hand om den lille gossen. Men hon längtar så innerligt tills hon får se Torsbergs slädarna med sina bloss och ljudliga skaller ringla över Bysjöns istäcke när de närmar sig kyrkan. Hon längtar så mycket tills när hennes lille gosse i sina nya fina kläder stiger in genom kyrkans portar och med tindrande ögon förtrollat tittandes omkring i den ståtliga kyrkbyggnaden. Hon ska visa honom runt bland Guds rikedomar, bland förgyllda glänsande ting, upplyst av hundratals levande ljus. Långt bort från den fattiga finnmarkens svartröksotade och gråtonade låga träbyggnader. Anna-Kajsa ler, om bara tiden gick fortare, om det bara kunde vara nu.
för går nu klockringaren redan till kyrkan för att påbörja sin vandring upp i det höga tornet. Klockan är nu 3 på natten. Färden över nedre Norets mörka isberg går fort och hästarna springer i trav. Natten är så svart och man ser varken framåt eller åt sidorna. I skogen gick det bra när träden lyste upp, men här på den öppna isen är det annorlunda. Isen är alldeles blank och eftersom det inte finns någon snö så syns det heller inga spår från tidigare slädar eller andra märken som kan avgöra vart på isen de befinner sig. En olustkänsla sprider sig genom Sara Lisas kropp och det enda hon kan tänka på är på hennes älskade barn där hemma. Lille Karl August är däremot obekymrat ovetande och den uppspelte gossen har somnat in till Stina Andersdotters trygga arm.
Det är nu som Peter Jansson kommer ifatt de två slädarna efter att ha skyndat genom skogen och över isen med skridskorna. Fortfarande märkbart irriterad av att ha blivit väckt, gläds han åtminstone i åsynen av sin syster Sara-Lisa och sin son Karl-Erik. Blossens lågor fladdrar och sprakar och det ogenomträngliga mörkret omger de två ekipagen. En oro börjar växa och skratten tonar sakta ut i en sammanbiten rädsla. Det går öppna drag på vardera sida om färdvägen och i nattens svarta mörker och i blossens bländande sken har man nu tappat bort vart man befinner sig någonstans. Men man når till slut land och de två slädarna stannar till. Där, framför hästarna, kan man i blossens ljus svagt urskilja skogens upptonande vägg. Men hade man verkligen åkt rätt i mörkret? Och hade man verkligen kommit fram till den så kallade hyttbacken? Bländade av skenet från blossen känner man inte igen sig och man får för sig att man åkt fel och istället hamnat vid sjölandet utanför Anders Ersgården. Man väljer därför att åka ut på isen igen och då hålla sig långt ut för att undvika hyttnoret. I själva verket är de rätt. De är vid hyttbacken och när de nu åker ut på isen igen är de istället på väg rakt mot det öppna mellannoret. Om jag inte hade varit så mörkt. Och min kyrkblåsen hade bländat så. Allt händer så fort. Och samtidigt utdraget i oändligheternas ändlighet. Plötsligt ger isen vika. Och det öronbedövande overkliga ljudet ilar genom märg och ben lik tusentals nålar. Och så många tankar som hinns tänkas. När hästen försvinner ner i vattnet framför släden.
Lille fyraåriga Karl August förstår först inte allvaret i situationen utan börjar gråta när hans nya fina kläder blir blöta innan dess han får träffa sin mamma. Hästarna slår ner de som kan simma först och Sara Lisa är en av de första som försvinner ner i djupet. Bråte kläder och fällar, blossen som fräser i vattnet och hästarnas panikslagna dödskamp i sina desperata försök att hålla sig upp genom att slå hovarna vilt omkring sig. En skridskoåkare från Abboberg vid namn Lisseljan ser till sin fasa vad som händer och skyndar fram för att hjälpa de nödsatta. Lisseljan lyckas dra upp Östers Jakob och de två försöker sedan dra upp Petter Jansson som länge simmat runt med sin son Karl-Erik på ryggen. Men Petter känner att det inte går att ta sig upp. Hästarnas tömmar har slingrat sig runt hans skridskor och stunden senare blir de två nedslagna av hästarnas hovar. Det är över nu och allt blir så tyst och stilla. Av de 14 finnmarksborna som hamnat i det iskalla vattnets olycksaliga järngrepp räddas förutom Östers Jakob endast 2 yngre personer. Vid räddningen hade även Norhyttsbon Halvar Andersson och den enarmade hyttskrivaren Fredrik Larsson hjälpt till. Det mörka vattnet stillar sig snart i öppen vak. 11 människoliv har just slocknat och kvar finns endast den ödesmättade onaturliga tystnaden och tyngden från en växande sorgs outhärdliga och livslånga börda. Klockan är nu 5 och kyrkklockorna slår till julottans början. Stenfasaden lyser upp av alla bloss som ställts samman till ett stort bål i allén framför kyrkan. I kyrkporten står Anna-Kajsa Larsdotter och väntar oroligt och förtvivlat efter de 2 slädarna från Torsberg. De kom aldrig över bysjön med skaller och blås. Hennes 4-åriga son, hennes mor och styvfar, hennes systers son och alla de andra. En växande panik. Var? Var var de någonstans? Hade det hänt någonting? Thank you.
De döda bärgas sen. En efter en. Ett liv efter det andra. Lisa Jansdotters tröstlösa famntag om barnbarnet Karl August. De två stelfrusna kropparna för evigt oskiljaktiga, nu och för alltid. De 11 livlösa kropparna, nu liggandes uppradade på den mörka isen. Syskon och föräldrar, släktingar och barn. Livets orättvisa rättvisa och livets oförutsägbara öde. Liv och dröm i ena stund och död och evigheternas evighet i andra. En efter en. Gammal som ung. Beskedet om vad som har hänt når kyrkbyn först under förmiddagen och just vid julottans slut. Det är då som prosten Karl-Erik Adamsson får veta, och med tunga steg måste han nu gå upp i predikstolen igen och inför sin församling berätta vad som har hänt. Adamsson, som nyligen blivit tillsatt prosttjänsten i Grangärde och själv kommer från Säfsnäs finskogar, är märkbart gripen. Och den förr så vältaliga prosten har svårt att finna ord. Och rösten, den bär sig knappt när han berättar om olyckan och dess ofrånkomliga följd. Den tunga, oumbärliga sorgen sänker sig som en slöja över den fullsatta kyrkan. Beskedet är svårt att ta in och händelsen så ofattbart hemsk. Och vissa får aldrig se sina närmaste och sina käraste igen. Den natten sitter prosten Karl-Erik Adamsson klarvaken i dunkelt ljussken. Ritandes kors efter kors före namnen i kyrkböckerna. Varje streck betynger hans hjärta allt mer och olyckan har gripit honom hårt. Så många namn, så många liv. Dagarna övergår snart i veckor. Men inget är längre som vanligt och inget kommer någonsin vara sig likt igen. Sorgen ligger så ogenomträngt tung över Roskmora och byn Torsberg. Alla har de mist någon, alla har de någon som fattas och som aldrig mer kommer hem. Personer som bara skulle vara borta några timmar, inte för alltid.
Där i mörkret står Östers Kalles flaska med den sista skvätten konjak orörd. Och den okända pojkens förutspådda verklighet ekar nu i den eviga tystnadens tröstlösa väntan. Skor som aldrig kommer att bäras och tomma sängar där ingen längre sover. Utanför faller de första snöflingorna över Torsberg. Vinterns första snöfall över den vidsträckta finnskogen och den glest befolkade bygden. Ett vitt täcke lägger sig nu över lofthusbodar och lador med minnen från höstens slit. Över hustak och gårdar och över det torp där det bara för ett litet tag sedan bodde 8 personer men som nu endast 3 är kvar i livet. Och över Norrhyttan och över Mellannoret. Den 14 januari 1866 begravs så de omkomna i en gemensam grav alldeles intill kyrkan på Grangärde kyrkogård. Begravningen hade dröjt på grund av att det inte funnits nog många färdiggjorda kistor. Och här, i denna grav, begravs nu 10 av de omkomna. Den 11:e, pigan Sara Lisa, begravs en vecka tidigare, den 6 januari, i en egen grav. De olycksdrabbade finnmarksborna hade slutligen kommit fram till den kyrka som de alla så innerligt längtade till. Över Torsbergsbornas gemensamma grav reser man sedan en minnessten över händelsen. Men där finns inga namn på de personer som var med. De 11 namnen, för evigt sammanflätade i livets allra sista hemska minuter. 11 namn. Men innan dess 11 människor som älskade, längtade och drömde. 11 namn som trodde på en morgondag. Grangärde bygden och dess eviga finnmark kommer aldrig att glömma. I de uråldriga trädens stammar och i vinden som blåser genom grenverk.
viskas fortfarande eran historia, ert öde och era namn. Än idag finns det bara en handfull utspridda hus i den lilla byn Torsberg. Ett tystnadens lugn råder över platsen och de gamla betesängarna och åkermarken växer sakta igen. Gamla stenrösen minner om svunna tiders hårda arbete. Här bland rostiga ting och sedan länge obebodda gårdar. Erland och Harriet Karlsson visar runt bland gamla husgrunder och minnen från gångna generationers levda liv. Erlands mormors far, Jan Petter Jansson, var 1865 endast 17 år gammal och skulle även han följt med på den ödesdigra slädfärden. Men Jan Petter försåg sig och missade när de andra Torsbergsborna begav sig mot kyrkan. Hade han följt med, hade ödet kanske varit annorlunda och Erland kanske inte stått här idag. Likt många småbyar i Grangärdebygden har även Torsberg sin unikt målade dalahäst. Här återfinns sorgens svarta grund med antalet blommor lika många som det Torsbergsbor som dog under julåterfärden. Något som visar att denna händelse än idag lever kvar och att de omkomna aldrig kommer att glömmas bort. Och slocknade liv och drömmar lever för alltid vidare i blommornas penseldrag. De kommer aldrig att vissna och de kommer att överleva oss alla. Vi fortsätter vår vandring i Torsberg och Erland och Harriet visar oss upp till det lilla torp där fem av de omkomna bodde. Här firar de sin sista julafton tillsammans och fyraåriga Kalagus skratt ekar fortfarande i dess väggar. I all bråte hänger fortfarande kaffekannan kvar och historien om julåterfärden blir plötsligt så nära och så verklig att man kan ta på den. Torpet står fortfarande kvar, men inte länge till. Liv
livet i Torsby gick vidare trots allt efter olyckan. Men det tog tid och sorgen svårhanterlig. Gårdarna i Roskmora finns idag inte kvar. Men fortfarande minnen den ödesmättade historien bland gamla jordkällare och husgrunder. Och de gamla grindstolparna längs den gamla bortglömda byvägen upp mot Torsberg står idag likt ensamma monument. Här lever fortfarande historien vidare. Historien om en liten by i Grangärde, Finnmark, och historien om människans oförutsägbara öde. Och historien om den sista julottefärden.